Välkommen till Utesändaren. Detta avsnittet ska handla om att jobba hemifrån, eller snarare ute i skogen. Förra året gjorde jag ett avsnitt vid namn Jobba ute istället för hemifrån. Jag sa ju att jag skulle göra fler avsnitt på det temat och tänker att det är högst aktuellt nu på grund av coronaviruset. Att jobba hemifrån behöver naturligtvis inte betyda att man behöver jobba från skogen. Men då man inte smittas eller sprider smittan vidare ut i friska luften, enligt experterna då, så tänker jag att det är en perfekt kombination. Man bryter isolationen, kommer ut och rör på sig och får vistas i naturen samtidigt som att man då jobbar. På Folkhälsomyndighetens hemsida under aktuella utbrott, covid-19, frågor och svar, kan man läsa: bör jag som symptomfri jobba hemma? Vi har nu en spridning av covid-19 i flera delar av Sverige. Vårt råd är därför att du jobbar hemifrån i den mån det är möjligt i samråd med din arbetsgivare. Syftet är att minska hastigheten i smittspridningen och att hålla nere antalet personer som behöver sjukhusvård. En alltför snabb ökning av antalet smittade skulle innebära då en kraftig och svårhanterlig situation för sjukvården. Genom en långsammare ökning av antalet smittade får sjukvården större möjlighet att upprätthålla sin verksamhet. Och den texten är från 19 mars. Och ja, vi kan alltså göra skillnad allihopa. Gör vi inte det blir situationen bara värre, kan vi konstatera. Har man ett yrke man inte kan bedriva hemifrån är det naturligtvis inte relevant, men avsnittet kanske kan inspirera till något annat som kretsar kring portabla IT-system. Det är ju även relevant för att köra digitalmoder som radioamatör portabelt under en längre tid kanske. Jag tänkte gå igenom utrustningen, kanske framförallt då, men även hur jag tänker med kläder, skydd, ergonomi och lite sådant. Jag sitter ju här med en Macbook Pro. Och en Macbook Pro är inte direkt väderskyddad alls. Den är jättedålig. För det, även om den är kanske, ja, den är ju inte ruggad, det kan man ju inte påstå. Även om den är gjord av aluminium då. Men fördelen med Macbooken och många andra laptopar idag då, det är att skärmen är väldigt den är så pass ljus att det går igenom och syns väldigt bra när man sitter så här ute i skogen. Och det är ju en stor fördel då. Som ni ser nu så är den går på batteri. Och redan nu så har väl 20% av batteriet gått när jag har lite förberett detta avsnittet och startat upp den. Så att det där kommer ju inte hålla för ens en tredjedels arbetsdag. Så jag har med mig lite pryttlar här. Och bland annat då en solpanel. Det här är en väldigt liten solpanel, den ger bara 10 watt. Så den kommer ju definitivt inte försörja den här som, ja, den kanske drar i snitt runt 10 watt när man inte gör något med Macbooken då. Men börjar man väl pilla på grejer och kanske som jag då kompilera kod eller bygga eller något sånt där på sin laptop, då kommer ju det där gå upp till 50 watt. Och det kommer inte den här palla med. Men jag tänkte bara lite visa, den funkar ju och den ger ju 10 watt. Och är det sånt här väder så är det ju inget problem att få in lite, alltså 10 watt då, i ett batteri. Och normalt sett så är denna Solar Gorillan, den är till för ett litiumbatteri som heter Power Gorilla. Där står det solargorilla.com. Men jag tror det är Power Traveler och så gör de Power Gorilla som batteribackup. Och den här solpanelen är till för att ladda det litiumbatteriet. Jag skulle kunna använda det för att driva den här laptopen. Men det gör jag alltså inte då. Utan jag har med mig ett blybatteri ut hit. Och det är ett av de här mindre varianterna jag brukar använda för att köra radio. Det är ju tungt och bara 7 ampere-timmar. 7,2 ampere-timmar till och med. Vilket betyder att man kan knappt räkna med hälften där. Och
för att då kunna ladda det så måste jag ju ha en solcellsladdare för blyakbatterier. Och det ligger lite i denna boxen. Med lite andra pryttlar. Och i denna boxen ligger även då ett 4G-modem i en plastpåse. Plastpåsen heter väl Locksack tror jag. Man kan använda lite allt möjligt och lägga dem där, men det är lite kraftigare plast. Så är den lite skyddad så. Och det är 4G till Wi-Fi. Det betyder att har man dålig täckning när man sitter ute, så kunde man lägga den i en påse, hissa upp i ett träd eller något sånt där. Och då få Wi-Fi-täckning nedåt istället. Eller som jag gjort i ett annat avsnitt, så sprang jag upp på höjd och la den och fick då Wi-Fi-täckning nedåt samtidigt som jag hade 4G, för jag hade ingen 4G-täckning i dalen där nere då. Och så är det ju ett batteri i denna, så man slipper köra laptopens batteri för sin data där. Vi går rätt in på utrustningen. Jag tänker att vi kan börja med själva laptopväskan. Och det här är en Pellicase. Och anledningen varför jag har en laptop i den, det är att om jag inte har med mig den här då, som är en riktigt välruggad modell som den tål ju då att tryckas till om man har den i ryggsäcken. Så om man råkar stå på ryggsäcken eller någonting annat, eller om man har barn som gärna ställer sig upp och hoppar på sin ryggsäck, så klarar sig en sån här laptop. Men har man inte en sån laptop, eller har möjlighet att använda en sån laptop i sitt yrke då är det där en variant. En laptopväska som är, den tål ju lite tryck och så vidare. Och inuti denna så har jag då just den här modellen passar MacBook Pro, en 13-tummare. 13-tummare va? MacBook Pro 13-tum. Den passar väldigt bra här i. Och då är den ju då både lite mer skyddad för stötavslag, och det har en O-ring här runt omkring så att den tål då att bli blöt på utsidan, inget problem. Så där inne har vi då laptopen. Så en MacBook Pro är ju väldigt tunn, och den här är ju definitivt inte tunn. Så det får man ju räkna med att den kommer ta betydligt mer utrymme. Och den här lilla fräpen har jag här för att hålla uppe den, så skulle man kunna sitta och jobba på det viset direkt i själva lådan, om man nu vill det. Sen har vi en liten box här, och i den boxen finns bland annat det här 4G-modemet som jag pratade om tidigare, och kablage för solpanelen. Jag tänkte att vi plockar fram den. Den här är 10 watt, den här modellen. Så det är inte så mycket. Men den är ju lite liten och behändig. Och den har 5 volt ut USB, och sedan nästa utgång där är då 20 volt, som är typiskt för solpaneler att ge ut. Macbooken använder USB-C som strömförsörjning, och då finns det såna här som, den har ju USB-C i andra änden där. Men det är en 65 watts. Just det här är en Lenovo-laddare, så den kommer inte från Apple. Och då är detta en sån här 12 volts cigarettladdare, om man nu kan kalla dem på det viset då. Cigarettfattningen där. Och så har den Anderson Power Pole i andra änden. Det betyder att jag kan plugga in någonting som har den här cigarettfattningen på sig i andra änden och få Power Pole där. Vilket betyder att jag kan plugga in lite allt möjligt där efteråt då. Och det jag vill plugga in för att använda solcellspanelen är en solcellsladdare, en pulsvågsladdare, väldigt enkel variant. Jag tror denna modellen är 10 ampere max va? Den är köpt på Kjell & Company, tror jag. Det är en Welleman. Så det är en relativt billig sak. Fördelen med denna är att man kan ladda och strömförsörja sin elektronik samtidigt.
Det är fördelen då. Man får ju kolla vad man ska plugga in var. Och det står ju, där är då själva lampan i det här fallet. Så där pluggar man in den, och då kan man även göra på det här viset. Att man tar, med PowerPole är ju det trevligt då. Så man har en source där och load i denna änden. Så detta är en Powerworks wattmätare. Volt och wattmätare, ampermätare också då. Så jag ser vad strömförbrukningen är när jag kör laptopen. Det är ganska trevligt. Och den här har lite lampor och så vidare som talar om den laddar och om solpanelen går och om då den är på eller av. Alltså load där helt enkelt, om man har slått på det. Och här går då in solpanelen. Vi kan plocka fram solpanelen och plugga in den där den ska vara. På det där viset. Och då ser man på den då att solcellspanelen ger spänning och ström till den här laddaren, eller charge controllern, och ser även att batteriet är fullt, och det är ju trevligt då. Och vi har inte kopplat på den än. Nu slår vi på den där, så startar ju då wattmätaren här. Och den talar om att vi drar nu 0,5 watt. Det är ju inte så bra. Faktum är att vi drar lite. Så den här har en liten... det kryper lite ström i den här. Det är ju inte så smart då. Kanske ser det ut som att den gör i alla fall. Så det blir lite pryttlar så här. Och det här vill man ju inte göra när det är blött ute. Men man kan ju åtminstone börja jobba ute när det är soligt och fint som det är nu. Och ja, på detta viset så är det ju bara att plugga in den i laptopen. Och då kan man se att den nu drar då 25 watt helt plötsligt. Men nu drar den 18-19 watt. Så den håller ju på då att ladda laptopen. Sen får man ju då givetvis snygga till sin installation här så att man inte har allting utspritt och börjar tappa grejer i skogen. Ja, lite så då kanske det där kan se ut. Och ja, man behöver ju snygga till detta lite bättre då. Som det ser ut nu så drar den 20 watt medan den håller på att ladda denna då. På det viset. Ja, den var ju typ runt 80% den här laptopen när jag började. Så det betyder att den kommer ju ladda fullt det. Och hur länge räcker då ett sånt här blyackbatteri? Och jag vet att med en vanlig arbetsdag så säger jag, de få gånger när jag faktiskt gjort detta då, så har batteriet kunnat klara sig i ungefär 4 timmar. Ja, lite i överkant är kanske, men 3 timmar i alla fall. Och resten får gå på batteri då. Och då har inte jag kanske varit ute i 8 timmar, utan jag har kanske börjat på morgon med möten och så vidare hemifrån. Och sen har jag gått ut innan lunch. Och ja, jag har ju även litiumbatteriet till den här, som den här solcellspanelen är till för att ladda. Men nackdelen med litiumbatteriet är det att man kan inte ladda litiumbatteriet samtidigt som man använder som förbrukning. Så att i det här fallet kan man göra båda samtidigt. Man kan både förbruka och ladda batteriet. Och den här funkar hyfsat bra ändå. Det största problemet jag har snarare är att solcellspanelen är bara 10 watt. Så det hjälper ju liksom inte i det långa loppet. Men ja, går man upp i storlek här och inte sådär orolig för hur mycket vikt man släpper med sig, så är ju inte det ett problem. Jag har ju ett, vad är det? Det är 20 ampere eller någonting. Eller 17-18 kanske det är. Det är inte fullt så mycket, men det väger ju sin beskärda del då. Men då har man ju kräm en hel dag istället ute.
Så ja, på det viset då. Sen tänker jag lite ergonomi. Det ser inte ut så vara så bekvämt att sitta här nu då. Så som jag tänker är att jag vill liksom inte börja plocka med mig bord och stolar och allt vad det nu är ut. Utan jag tänker enklast möjliga. Men istället för att sitta på ett ställe då, så väljer jag att variera mina positioner då. Så jag brukar ha det här nedpackat på ett bättre sätt. Vanligtvis i ryggsäcken, så att jag bara kan flytta alltihop och ställa mig någon annanstans. Och kanske även då vid någon klippavsats eller någon sten så kan man sätta upp laptopen ovanpå och så står man upp där och jobbar. Så det blir lite som att stå på jobbet vid ståbord då. Eller försöka hitta någon annan lösning på det. Till exempel att man sitter ner på marken och har laptopen där så att man kan sträcka på ryggen och jobba mer som man kanske gör i en ergonomisk stol då. Men sitter man som jag gör nu så här ute, så även jag som är lite härdad, man nu kan kalla det då, så får även jag ont i ryggen efter ett tag av suttit så här. Så man kan göra det i någon timme eller två. Sen behöver jag byta position. Som skydd då, ja, just nu känner jag att det är ganska bekvämt att bara sitta här. Jag har en tunnare ylletröja på, och jag har då en gammal försvarets gamla pansar ylletröja, så det är en lite tjockare ylletröja. Och så har jag denna smocken utanpå, ganska tunn, lätt smock så. Och det känner jag att det funkar alldeles utmärkt här, i och med att jag sitter i solen och det är varmt och gott. Det man får vara försiktig med det är när man har såna här grejer hängandes. För här ute är det mycket lättare att trampa på någonting än det är när man sitter hemma och har grejer på bord. Man brukar inte gå runt och trampa på saker. Så det är viktigt att ha lite ordning på sina prylar helt enkelt, så att man inte trampar på grejer när man väl börjar röra sig. Så tänker jag. Förutom på denna då. Den kan man ju trampa lite på hur som helst. Men det är inte alla laptopar som är som en sån. Det är ju fortfarande mars då, som jag har nämnt här ute just nu. Och just nu känner jag att det här funkar riktigt bra med de kläderna jag har på mig. Jag behöver ingen mössa heller, jag fryser inte med öronen. Men det är fortfarande soligt och fint här nere i dalen då. Men som jag suttit tidigare så skulle jag rekommendera någon form av sån här fodrad täckjacka. Och just denna är den så kallade Koma-rocken. Det är värmerock M90 tror jag att den kallas. Man kan ju ta M-numret på denna. Martin 7360 bindestreck 01 00 00 bindestreck 5. Och det finns lite olika typer av den här modellen. Just denna har en fodrad huva. Och den vi använder här nere i alla fall, den har inte en fodrad huva. Så det är bara till för att täcka hjälmen eller något sånt där när man står ute. Så det finns lite olika varianter av den här. Men den här är ju lite äldre då. Den är ju köpt på några överskott långt tillbaka i tiden när totalförsvaret lades ner. Så den här har 3 kronor-märkningen från 91 på sig. Och det här är ju riktigt god och bra. I och med att den är lång också. Så den täcker rumpan. Den här är bättre fodrad än den andra modellen, den nyare modellen, eller den lättare modellen av den här Koma-rocken. Så den här kan man ju köpa lite överallt då på överskott. Så drar man på denna ovanpå sina ytterkläder så är man ju riktigt god och varm. Och även då att man har någon längre ylletröja som man får ner. Man får det lite tätt här omkring runt ärmarna och får ner den längre ylletröjan. Till exempel som denna då. Det här är en bra modell. Att den är lång i ärmarna och har tumme där. Det är en stor fördel. Så ser ni att jag har såna här fingervantar på. Problemet är när det är kallt ute. Och det är ju fortfarande kallt ute. Det är ju runt nollan här liksom, även om det är mitt i solen då. Men är det vintertid och man har fingrarna så är det ju lite jobbigt. Så har man då vantarna på det viset och kan dra över något så blir ju det där mycket varmare. Man kommer ju få bättre cirkulation i handen och därmed då även fingrarna. Jag tycker det är ganska viktigt att man känner sig bekväm när man sitter ute och jobbar. Så det här kanske känns som
Det ser ut som att det är väldigt mycket kläder då för fel årstid. Men man får tänka på det att man ska sitta bekvämt ute och sitta ner och jobba då. Och kan ju inte nog då betona att det man behöver ha under sig är någonting. Och jag tänker att en sån här, bara en del av ett liggunderlag eller ta med ett helt liggunderlag som man kanske har då satt ryggsäcken ovanpå så att man även har lite av den här, alltså man har tömt ryggsäcken. Sen lägger man bara ryggsäcken ovanpå så sitter man på alltihop, hela paketet, så får man det varmt och gott. Så. Och tycker man att det blåser för mycket så får man ju tänka på det att man kanske vill ha någon vindskydd. Eller liknande då. Eller kanske det där, jag har gått igenom det här tipi-skyddet tidigare. Är det så pass kallt att man, som det är nu, ja det blåser ju liksom. Fast det här känns ju helt okej. Fortfarande inte för varmt. Fortfarande då. Så det är helt okej. Faktum är att om det börjar blåsa så här mycket nu så hade det nog blivit för kallt utan denna på just nu. Så det är väl det att ha att beakta när det är riktiga vinterförhållanden. Då blir det ganska svårt. Men då är det bra att sitta inne. Till exempel det här tipi-skyddet funkar ju för en dag utan att det blir kondens på. Det kanske blir pyttelite kondens, men det kommer inte bli så mycket kondens att det rinner ner för väggarna i alla fall. Så lite tänker jag med skydd och hålla sig varm och sådär. Sen kan man göra motsvarigheten på benen. Man kan göra långkallningar på sig om man känner för det. Och för att lösa det så har jag med mig lite fler grejer då. För jag har ingen mössa på mig. Vart har jag den? Jag har en sån här ja, den går ju alltid att använda som mössa liksom. Fast det är ju ingen mössa så det funkar inte riktigt. Så i ryggsäcken brukar jag alltid ha lite mer grejer. Och det brukar ligga en sån här vattentät påse då. I den med lite pryttlar i. Jag har en till sån här buff. Ja, det är en buff faktiskt. Och jag har långkalsonger. Så det är bara ylle långkalsonger så. Bara utifall att. Och jag har då en sån här ullfrotté. Det var när de fortfarande hette ullfrotté. Alltså ett hjälmunderlag kallar man väl det, va? Och den här brukar jag ha när jag sover ute eller något liknande. Och den har varit riktigt bra. Så den är ju varm och god. Och den går även då att få, man kan ju få den ihoprullad här så den blir som en mössa och värmer öronen och sådär. Jag kör den ett tag. Och sedan har jag alltid med mig extra strumpor. Man vet ju inte, alltså, som man säger då, byt strumpor liksom. Så det är ju extra på strumpor är alltid bra. Blir man blöt och kall av fötterna när man är ute här, då kommer ju det vara den stora delen som man har problem med. För det är lite svårt att värma dem genom att bara dra ut sig en jacka till exempel. Så det är bra att ha med sig extra strumpor. Inte bara ifall de blir blöta, men om man vandrar ut så kommer man ju bli blöt då. Och om det råkar vara så att man trampar i vatten eller hamnar i vatten eller något, så har jag alltid med mig en sån här, vad heter det? Den här märket är Magnet och det är en halv meter gånger 1 meter handduk. Det är en sån här mikrofibermaterial som suger upp bra och så vidare. Bör man ha en handduk? Förmodligen inte. Det väger inte så mycket, så jag tänkte att det är alltid bra en handduk. Hamnar man i vatten så är det ganska obehagligt att vara blöt sen då. Så det är bra att kunna torka av sig. Lite så. Och man kan ju ha fler grejer med sig. Man bör ha med sig kanske riktiga handskar. Utifall att det behövs och liknande. För att vandra ut. Men ja, jag brukar aldrig vandra i dessa. Det är ju rätt obehagligt för där vinden ligger på här i Göteborg då. Till exempel så är inte det så himla roligt att ha fingrar. Så de här fingervantarna brukar ju ligga i en annan påse. Till exempel den här. Så att jag får med mig allting. Och ja, mer än så behöver det ju faktiskt inte vara då, tänker jag. Utan
Det man gör är att man har med sig ungefär samma kläder, men man har med sig något skydd då istället. Och skyddet i det fallet är ju då antingen där tipi-konstruktionen är ju ett riktigt bra skydd så sätt, eller bara en tarp, presenning, att smälla upp som en sån här A-frame, A-rams skydd då helt enkelt. Så är man lite väderskyddad. Man kan ju även med sig ett tält om man nu känner för det då. Då börjar det bli riktigt mycket vikt med blybatterier och laptopar och solpaneler och ja, ni förstår ju. Det är ju lite det dilemmat också. Tack för att ni har tittat på detta avsnitt av Utsändaren, och gillar ni det här klippet så överväg att prenumerera om ni inte redan gör det och ge klippet tummen upp. Det ger jag tummen upp på helt enkelt. Så ja, om ni inte redan har varit inne på min Patreon-sida, gå gärna in på www.patreon.com/outsender och överväg att bli mecenat. Och till er som redan är mecenater vill jag säga stort tack. Jag uppskattar verkligen stödet. Till nästa gång så säger jag 73, slut, klart slut.